Det här är en film som handlar om arbetet bakom långfilmen Glasblåsarens barn. Glasblåsarens barn är baserad på en saga av Maria Gripe och Anders Grönros har skrivit manus och regisserat. Filmen handlar om en glasblåsarfamilj under 1800-talet som får sina barn bortrövade. Barnen hamnar i ett slott hos härskaren, härskarinnan och den elaka barnjungfrun. Till barnets hjälp kommer den goda spåkvinnan och hennes kloka korp. Vi kommer att följa omvandlingen från ord på ett papper i ett manuskript till färdiga filmscener och försöka ge en inblick i det stora arbetet som lagts ner för att skapa den här filmen. Det var på hösten 92 som jag satt och bara kände efter vad är det. Och det var så självklart och plötsligt. Det är klart att jag ska gå vidare med en historia till av Maria. Även om jag känner nu att de finns i det här stora materialet av 2000 barn som vi har, så har jag inte bestämt mig ännu. Och jag har många prover kvar. Det är veckor kvar att jobba med detta. Så. Förstår du? Så precis när du slänger ner det, eller precis när du blir förbannad så slänger du glaset. Ja. Ska du prova en gång? Stå stilla först och titta. Öppna ögonen då när du tittar på det. Spänn liksom i... Jag känner mig att de här båda komponenterna finns, att begåvningen finns, vilket man ser ganska lätt som man håller på länge. Och om man också märker att de förstår vad jag säger och går vidare med det jag säger, då infinner sig det här underbara känslan att det här barnet kan man komma hur långt som helst med. Och det är det man söker. Det vi håller på nå er fullstendig kaos, for å si det sånn, som det er stort sett alltid i en sånn forarbeidssituasjon, fordi at en del av premissene kommer på plass, en del av brikkene kommer på plass, og en del av er ikke kommet på plass, så det er jo etter hvert en prioritering, og etter hvert så blir det slags puslespill som etter hvert tar form da. Men det er klart det er en veldig kaotisk periode. Skulle gjerne ønske å begynne å jobbe i morgen, så slipper man alt dette her. Många regissörer och producenter som har haft den här filmen i tanken. Jag har hört att någon av de första av de regissörer som var inne på den sa, om det inte var för den där jävla korpen så skulle man kunna göra den här filmen. Och det är väl lite så vi ibland känner det här när vi håller på med det. Våra möten handlar mest om korpen. Vi måste välja väg då ut för vissa saker då när det gäller de här special effects-bitarna. Om man ska välja kameravägen, printvägen eller digitala vägen. Sen har du dykt upp någonting som du berättade om en ny korpstjärna. Just det, det kom in ett fax här från Belgien. He has had them for about 6 years, I mean the raven in general. Right now at home he's got 7 ravens. We took only 3 here because it's quite strict to export the birds from one country to another. He has trained few of them for the films because they are quite useful and they're very intelligent, so once you start training them when they are babies, you can do many things with them. You can work with each of them only for a certain time because they get fed and they get bored. At the beginning they're very interested in everything and very curious and very willing to work, but then of course they get tired and bored, so you get another one. Another hungry one. Ow! Dimma och stillhet. En bit bort en brunn. En typisk rund stenbrunn. Det är allt som syns i det tidlösa landskapet i den vita dimman. Bilden skimrar ren och sagaktig. En stor svart fågel landar på den runda brunnskanten. Nu ska inte korpen tappa ögat i den här bilden, men det är första bilden i den. I den sekvensen. Och sen gör vi resten i studio. Så det ska vara dimma och korp som flyger och landar på rätt ställe. Är det den eller det? Which one are you most certain of? Which one do you... The one we just see. Much more smoke, much more smoke. Does Otto know that we can see his head?
Det är ett annat problem, han måste sitta absolut still, annars blir det ringa runt brunnen alltså, i vattnet. And another thing, Otto must be totally still, because otherwise there will be movements in the water. Nej, den flög alltså bara en runda lucka. Tack! Ja, det är inte helt fel alltså. Det är bra. Det är lite fel landning. If it's possible that he's not flapping his wings all the time when he lands. Inga dåliga krav. Sluta flexen och ringa. En dag flyger kloke korpen vind till vishetens brunn för att kunskapa. Som det har blivit nu hittills nu, det är ju mina verkliga drömval alltså. Det är den jag ville ha. Det är Stellan Skarsgård som glasblåsaren och Pernilla August som hans hustru Sofia. Lena Granhagen som Flaxen Vildred. Jag är 10. 7. 7 och 10. Egentligen ska hon vara 7. Och jag är 5 år i filmen. Just Flaxa Mildväder tycker jag är, som jag sa tidigare, för mig då en person eller en roll som kommer bära mycket av det som är mina tankar med filmen. Varför heter Flaxa? Jo, hon flaxar igen. Varför heter Mildväder? Jo, för hon tycker om vind. Hon tycker om när det är mulet. Klokast. Snällast och mycket nyfiken. Jag är så duktig filmskådespel. Och jag är hennes motsats, önskan. Nana och Flaxa som egentligen är en del av samma person. En del av det som människan består av. Och jag skulle mycket gärna ha spelat den andra. De onda, så kallade onda karaktärerna är ju ofta mycket mer intressanta, sammansatta och har större energi. Det tror jag nästan alla skådespelare tycker. Flaxa är ju en person som man inte bara kan hugga till med vad som helst. Och den översta är ett fantastiskt tyg som har legat ute i risfält i Indien. Och bara blivit ett visst mönster. Det heter lersidan. Flaxa kommer att ha korpen på axeln och det har då medfört vissa problem rent tekniskt för oss på kostymavdelningen. För eftersom korpen släpper ifrån sig någonting ur kroppen ungefär 3 gånger på 10 sekunder. Den här hatten tar så stor plats och korpen tycker att det är lite trångt att sitta här. Och den blir då alldeles vansinnigt intresserad av hatten. Så det, vi har placerat den på armen istället. Och står Tommy och tillhet och inte för mycket folk runt kamera. Tystnad och tagning. Jag klarar tystnad, tagning, kamera. Det går. Börja. Vad är det här? Åh, så vacker. Det ser ut som tårar. Det är tårar. Håll i dem. Det har varit producerat över 350 svenska långfilmer här ute. Och det är en ganska enorm siffra när man tänker efter. Sen alltså 1920 sen man öppnade. Körkarn var då den första. Men det var här jag gick bakis 1916. Men jag tror att det var här. Avbryt mig om jag har fel. Var det här Ingmar satt? Ja. Är det Grönrosröm nu? Ja. Alltså han tog det.
men det skulle man ju också ha gjort klart. Här har tänkts... Det här rummet är... Timmestora helt enkelt. Så enkelt är det. Miljöer som vi bygger upp i studio, så försöker man att tänka så långt det går att man gör allting i däckesbitar. Och en däckes är sådana där som de håller på med där nere. Så sätter man bara ihop dem med sådana här skruvtvingar, vilket gör det som stora legobitar som man tapetserar eller klär med sådana här träridder som det är i detta fallet. Så det är lätt att riva sen när man är klar. En sån här miljö och så återanvänds de hela tiden. Och det här är då själva glashyttan då. Och så har vi en vägg här. Den här snutten kommer vi aldrig se, så då bygger vi inte den heller. Och det är ganska skönt, att få man lite luft gärna när man väl är här och jobbar. Man inte har fyra väggar. Applaus! Han är ju en konstnär, en riktig glaskonstnär. Och Orrefors var då det enda ställe där man hade kvar den här traditionen. Det är tekniker som ju mer eller mindre har försvunnit, i alla fall här i Sverige. Och det finns alltså ett fåtal glasarbetare hos oss som klarar av det då. Och det är de som har fått det här uppdraget. Ja, det är ju en helt annan stil på det här glaset. Det är gamla än det vi gör idag. Dels har helt annan glaskvalitet också vi använder idag än man hade då på den tiden. När barnen rövas bort så kommer ju den här sorgen hos glasblåsaren och han vill göra renare och enklare former. Och då är det den här tåren som blir väldigt betydelsefull. Och sen övergår det till de här droppformerna. I den andra kollektionen. Jag var på Orrefors en dag och sen har jag varit ute på Fjäderholmarna en dag. Ja, det var ju inga problem att lära han. Han är lättled. Jag har hållit på i två dagar med dem. Om jag fortsätter ordentligt nu så är jag klar någon gång 2015 så är jag färdig till det. Ja. Lyssna, hur gick det? Du drabbas aldrig av den tanken att din inre bild är så otrolig. Det är det som skapar ångest när man gör film. Eftersom du varje inspelningsdag går ut med detta, att du vill nå det här. Hade jag inte det så skulle jag allting bara vara skitkul. Men om jag inte hade någon idé om vad jag vill göra när jag går dit så blir jag antagligen nöjd med vad som helst. Jag är förvånad att en människa kan ha så mycket i huvudet. Han verkar ju veta precis hur varje hårstrå ligger på varje gubbe eller som är med eller varje scen. Han vet ju exakt hur det ska vara. Alla speglar spricker på spegelsalens vägg. Allt glas faller från den andra väggen. Med ett öronbedövande dån i golvet och flyger omkring som granatsplitter. It's horrible when you've only got one chance at it. And here we've only got one chance at it because we don't have enough mirrors to do a second take. Yeah, I mean I've done all the tests I can think of doing, short of testing it for real. Well, we're going to test it for real now, so you know, it's the first one we use as a rest so that you can just hold the thing there and then it's the first mirror, which is one on the right-hand side, and then a slight pause, and then the second one, which is one at the end, and then we go... So then there's just a sort of a chaos of glass breaking left and right. Men hur många års olyckor blir det för det här? Martin har tagit på salt, jag har inte med det att göra. Ah. Så det är 7 gånger 80, det är 560 års helvete. As I say, I've covered it as much as I can, but accidents happen, things go wrong.
Let's hope they don't today. Vad kostar en sån här sprängning idag? Tystnad och stillhet! Jag tänker på sekunden alltså, efter det du röker. Jag tycker det är en ting som är ganska viktig, Anders, eller kanske bara för att ha det. Albert springer på marknadsplatsen med Sofia i hasorna. Han tar tag i främmande människor och frågar. Och ju fler som skakar på huvudet, desto snabbare jagar han vidare. Kameran höjer sig snabbt upp över dem. Båda syns tydligare än de andra där nere. De rör sig snabbare, stannar ibland, rusar vidare. De här statisterna har vi hållit på med i stort sett sedan i februari. För att jag menar, 200 statister fixar man inte på en gång. Allting är inte nytt utan mycket är också hyrt, för det finns mycket lager. Det finns ett stort kostymlager i Norge som har hyrt mycket. Vi har hyrt 1500 plagg därifrån. Och bara enstaka plagg, så ska det liksom koordineras och sen får vi komplettera och sy en massa nytt också. Så vi ska försöka skapa ett liv och ett mylder med full aktivitet och sprida ut oss så mycket som det bara är möjligt. Vi vet än inte var vår grupp kommer att befinna sig i den scenen. Vi har urmakeri. Det här som spelar min dotter. Vi är där för att köpa något procent om vi hittar något glas som är fint. Ja, vi har varit på marknaden och köpt ett ko som jag inte ville ha. Så vi grälar lite om den. Ja, vi är otant för jämnan. Ja. Vi blandar oss inte med vänner inte. Hur står det till i äktenskapet? Vad mer? Albert och Sofia? Jag ska göra rollerna. Albert och Sofia. Äktenskapet är väl inte problemet, utan det är en plötslig barnlöshet som är problemet. Men jag tror de har ett ganska bra äktenskap egentligen. Ja. Va? Jo, det tycker jag. Det kommer ut, det som ska komma ut. Ja, men i grund och botten så tror jag de har ganska bra. Utom att de har lite problem, det är just svårt ekonomiska att problem. Ekonomiska problem. Du hackar ju på mig igår en del om det. Det är väl det som är det svåraste. Jag tycker det skulle vara skönt att gå runt bara. Ja, men det man kunde gå runt. Man går runt lite på sig. Vad är detta här som är mitt på där? Det är en midsommarstång. Är det det? Ja. Är det svensk? Ja, det är sån här. Så kommer Albert och Sofia. Att man har en stor bild som kanske är till, eller kanske är härifrån till och med. Sen om vi ska orientera hela biten, det är lite vad man väljer där. Ja. Jag syns att det är väldigt fint att definiera liksom hela plasten. Ja, det känner där och där och där och där och där och där. Och jag tror det underlättar för universum. Alla vi liksom. Ja, det är snusborden här borta. Så Tony, du kan börja flytta din grupp. Och så Eva, kan du ta din grupp och gå på plats där uppe. Och Stina kan fylla på med gruppen, sin grupp. Runt mig här. Kom. Stanna. Och Pernilla, tack för att du ska starta en bit på den där treskoboden. Ska jag fråga om ni stilar på rullen på honom och skakar på huvudet om han frågar om ni har sett Klas eller Klara? Tysta. Tysta för tagning. Kamera upp. Kort. Tack! Albert, jag kan inte hitta barnen. Ja.
lite kloss kvar. Nej! När man skriver ett manus så är man ju... Det är ju då man skapar filmen egentligen. Och sen går man ut på en inspelning som ofta är väldigt pressad ekonomiskt och väldigt, alltså, tidspress och mycket pengar och hinna med och mycket folk. Och det är liksom ett stort jävla fältslag som man ska försöka vinna. Och sen så, när allt material insamlas, så kan man sätta sig i lugn och ro och få också en underbar tid med filmen i klippbordet. Men det kanske lyckligaste ögonblicken, det är när man i ett samarbete med en skådespelare plötsligt ser i en tagning att det lyfter utöver det där som man inte riktigt ens kunde förvänta sig. De ögonblicken är liksom lycka. Det måste bli ett straff. Absolut. Naturligtvis, straff måste det bli. Så då tar vi smäll på fingrarna. Det gör för ont det. Då är det bättre med smisk. Smisk tar vi. Smisk är bra för små ouppfostrade småttingar. Smisk i baken. Så då ge honom... ge honom 7 rapp. Eller 5. 2 kanske. 3. 3 rapp. Det är bra. Så gör vi. Och flickan, hon får bara titta på hon. Ja. Så gör vi kanske. Ta det väldigt lätt eller inte hårt. Straff ska det vara. Smisk? Nej. Jo, smisk. Men bara några korta ord ska beskriva vad det är i den här sagan, den här filmen, som gör att man ska gå och se den. Magin. Växelverkan mellan allvar och komik. Ondskan och godheten i livet. En stor film, det är en sorts Fanny Alexander, söndag eftermiddag. Vuxna förhåll till barn, hur de negligerar barn och hur de... det syns jag är väldigt viktigt. Nej, det är kul också med en sån tung barnfilm, tycker jag. Det behövs. Lite för barnen också, tycker jag. Det är roligt. Kul med en barnförbjuden barnfilm. Ja, just det. Bra. Det är jättebra. Det är jättebra. Den är spännande, läskig och bra. Glasblåsarnas barn har allt som en klassisk saga, en äventyrsfilm. Innehållet. Det kan nog bli en fin familjefilm. Spänning, mystik, saga.